Hej allihopa, nu ska vi köra Minecraft. Och ja, då börjar vi. Jag ska köra det. Fan är du? Nej, inte den. Vi tar en ny värld. Över nu. Och det som är målet är att vi ska försöka hitta Hero Ryan. Eller vi ska göra lite... Vi ska hitta Gulli Diamond. Vi vet att vi inte kommer hitta... Hero Ryan, ja det är nästan... Han är skitsvår att hitta. Ja, han är typ omöjlig att hitta. Och den som pratar är Isak och Macke och en som heter Hampus. Ja, det är min... Det är han som pratar... Alltså, och det är min YouTube-kanal. Och det är han som spelar lite nu. Oh shit. Jag vet. Aha, vad fan, jag är kreativ. Men hur... Det är äpple. Iron! Men okej, vi börjar på uppe på träd, det är min server. Och sen ska man komma ner där. Och vad det börjar lagga. Noll. Nu har han i liv också, men det är såklart han är bäst för. Ja, och jag vet lite fusk, eller mycket fusk också. Äpple. Åh fan, jag sa lite liv. Jag kommer komma ner. Okej. Åh, squids! Jag ser squids därifrån. Vi ska hugga lite wood. Adventure. Det var Marcus telefon. Marcus heter han. Macke kallar vi han. Och Maj kan man kalla. Nej. Och fy fan vad ditt laggar, Isak. Visst. Va? Eller om... Ja, men jag spelar lite Minecraft. Också, ja. Jag ska gå iväg om 8 minuter. Du får lagga det. Det var väl jättekul. Ja, men skulle du inte filma, Isak? Jag vill spela lite. Macke kan filma. Ja, men han snackar. Och jag Minecraft. Okej, välkommen till Minecraft. Ja, men vi har redan sagt det. Ja, jag vet. Jag bara får ha lite skämt med min kompis. Ja, men min kompis, det var väl också. Nej, men... Oj, just det. Så, jag måste strax gå. Ping pong. Macke! Nej, men jag ska strax gå iväg. Macke! Kom nu. Fan, vad var det? Lava där? Nej, det var sand. Men vi ses sen. Macke! Fan! Hur går wood? Ta och fjanta dig nu. Jag kan filma då. Ja, men ta av kameran! Lite laggar som fan. Oj, ja. Okej. Ja. Det är falskt alarm där. Sådär. Backpack! Ja, vet du ens vad det betyder på engelska? Ja, ryggsäck. Ryggsäck, hur fan visste du det? Ja, back. Kolla min skin! Ja, kolla mitt skin! Det, jag tycker det är helt snyggt. Ja. Helt cool. Ja, okay. Helt, vad ska man säga? Cool. Jag har redan sagt det. Nu gör man för liv. Va? Nu, vi har en noob! Ah, fan! Hur skriver man? Fan, noob! Fan, jag gjorde så med pinnar. Fy fan, Hampus. Hampus, han har blivit lite knäppare. Hallå, fan, jag ska göra en yxa. Fan, då har jag inte tillräckligt med ord för. Okej. Okay. Ja, men skit på dig. Så, god dag. Men det kommer för sent. Men skit på dig. Jag måste nyxa. Det blev lite Stone engelska också. Stone axe, gold axe, diamond axe. Nu ska vi fixa ljud. Och det är sådana grodblad. Ja, jag ska också ha lite ljud här. Nu fixar vi lite ljud här också. F11. Hur gjorde du den liten? Fy fan, ja, men det var ju enkelt. Ping pong! Och här ping har vi pong. Isak, han håller på att spela lite. Ja, men nu är det ju så. Vi ska det är Hampus som spelar. My cat. Det är, ping pong. Det är bäst också. Jag vet. Jag är så jävla grym. Jag måste
Jag måste jag. Du Hampe, det blev lite för överdrivet i handen. Ja, men vad fan. Nu måste vi crafta lite. Och det är Marcus, Hampus och Isak. Eller Isak. Kingen, och jag här är bäst på fotboll. Du talar för dig själv. Vadå? Du är han, din jävla fotboll. Nej, jag kan dribbla av han. Nej, men du är bäst på Minecraft här. Ja. Ja, och jag är bäst alltså, på, jag är bäst på skott, dribblingar och finter. Dribblingar är jag riktigt bra med. Och snabb är jag jävligt. Ja, och Det var inte skrytande! Vi har en skrytmåns! Och han Isak, han har lite ADHD. Ja, men jag har... Fast han är ändå rätt så bra på fotboll. Alla vi har ett Minecraft-gäng och fotbollsgäng. Så. Ja, men alltså jag har någonting som kallas ADD och det är typ som ADHD. Och, jag har inte alls ADHD. Nej, jag vet. Och så är jag för han har CP-skadan. Och så är jag... Alltså, nu är det Isak som talar. Nu är det också... Och man kan säga att jag är också...